Jo, välkomna till Manges Bellevue-blogg. Jag vill spela basket med Kurt Cobain. Vi är Vem vann? 25 plus här. Eller 30 plus, hur gammal är du, tjockis? 29. Va? 29. 29, ja jag är 30 plus i alla fall. Man säger så här, man har ju varit bättre i hållningen, eller i konditionen. Hur länge kan vi hålla på? 45 minuter? Där omkring. Körde 21. Jag förlorade med 2 poäng. Eller något. Ja. Tog 45 minuter att spela det. Så nu, jag sa ju nästa gång vi spelar basket, då blir det blodtrycksmätaren och kaloriförbränning på. Och syregas. Och permobil. För fan. Sen när jag fyller 50, då blir det parkour. Ah. Fy fan. Märta ska spela med och spela basket sen i eftermiddag. Ni som har suckat, han vill vara med. Jag vet vad det är som gäller. Nej, Emma kommer hit sen så hon har inte tid att spela. Oh, annars hade du gjort det. Nej. Nej. Titta. Ja, jag vet. Blod. Vem har blödning? Jasmina blöd näsblod i natt. Jaså? Utan att fetta. Vad hon kollar på för något då? Discovery Channel. Men jag vet inte varför man blöder näsblod. Det vet jag. Har det fint så länge. Two fingers, one nose. Peace.